Där misstar man sig alltid. Man tror att det är så jävla lätt att hålla i, så får man en sån jävla pull. Men Palle! Annan grej omöjlig. Jag vill gå på tyst. Jag har för dåligt för. Varför det? Han har haft sånt fröja. Det är han som har. Du ska ha på din egen märke. Har du sett det? Det är bra. Gorgeous. Och den här jordens dansen tror jag är. Kom igen David! Vad är du David? Han är där. Tror jag. Gå på armen direkt. Tror man får till sig så får musiken. Han har dragit ner på tempo. Ja. Det är bara dra! In ner! In ner! Ja! Ykkösellä ottelun voittaja ajassa 1:52. And the winner, man number one, with triangle toe, David Bilkheden, from Helsinki, Brazil, Stockholm, Sweden.